Hej grabbar, jag såg det på tjej kväll ikväll. Jajamensan. Vad tycker du om det här då? Ja, jag vet inte. Vad tycker du? Det är bra. Vad tycker du då? Perfekt. Perfekt, ja. Ja, tycker du? Det är bra. Vad är du igång? Ja, det är helt byggd av bara brudet. Vilken var din favorit tycker du? Han. Han, ja. Han var väldigt fin. Ja, du tycker att du är sån, ja. Ja, varför inte? Ja, ja, på det sättet, ja. Okej, okay, där får vi se det. Tack så mycket. Tack.